Undrar du hur det är att sköta och träna och lära känna en häst? Då ska du följa med mig på travskola. Varför valde du att gå travskola? Ja, jag har hållit på med hästar innan och sen så vill jag lära mig något nytt. Varför tycker du att andra ska prova på att lära känna hästar på det här sättet? För att de är extremt trevliga djur och man får fina kompisar. Varför ska fler killar söka till travskolan? För att det är fartfyllt, lite spännande och så får man ju träffa lite tjejer också. Visst verkar det kul det här? Om du tycker så ska du ta och söka upp en travskola nära dig. Vi kör det.